It's alive. Och ni, no, backflip. Vill du ha någonting mer att dricka? Åh! Kan jag det? Nej. Nej, det går bra. Okej, okay, det kommer bli en sån här intervju, men det går bra. Nu kör vi. Ja. Nu kör vi killar. Är vi live eller? Mm. Jag tror vi är live nu killar. Marcus, yeah. Är du med? Ja, ja. Just det. Oj. Nej, kaoset. Kaoset. Wow. Okej. Okay. Ja. Kom, kom. Yes. Okay. Nina. Nina. Okay. You're heavier since last time. Wait, sit here. Det här är inte okej. Okay. Let me nej, see it. Fan alltså. Oj. Men, nej, oj. Okej, okay, det händer ganska mycket konstiga grejer här i rutan. I just spilled some. Men den liksom kryper ihop. Nina. Nu, snart sjunker den ner i... Det händer lite olika, ingen fara. Men Martinus, vem är det här egentligen? Det är ingen som hör på. Nej. Där är ja, just det. Vi är där. Där är vi live. Okej. Okay. Om jag gör så här, vad tänker du på då? Jag tänker på Filter Kids. Bra. Och nu kommer jag hoppa bakom kameran så får ni sitta här. För det är ni okay. som är i fokus. För sen då jag brukte det där så har jag aldrig brukt den emojin. Ja. Okej. Okay. Den är liksom förbrukad. Ut, ja. Okej. Okay. Men hur mår ni killar? Ni har jobbat superhårt i Stockholm nu i en och en halv dag. Mm. Hur mår ni? Må bra. Ska vi flytta den kameran dit så det blir lite mer? Ha det. Nu ser vi ha det till Frida magasin. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ja, jag liker lun din. Ja. Ja, ha det Hanna. Ja, ni har precis gjort en intervju med Frida tidningen. Mm. Ja, och den synker. Det går fint. Ja, det fixar sig. Det blev en liten olycka här med lite spill på golvet. Men ingen kalas utan vilket trouble. Det där går bra. Okej killar, ni har ett album ute som heter Moments. Grattis. Tusen tack. Du och... Är ni glada? Väldigt. Det måste kännas väldigt speciellt att få ett album i sin hand. Jag vet det. Tredje gången på rad. Tredje gången. Mm. Vi är väldigt har det känts olika varje gång eller har det liksom varit samma känsla? Nej, det första albumet. Forskjellig, føler jeg. För det som är då det att albumet vi vokser jo, da vokser musikksmaken vår også. Og det har kommet med liksom musikk som vi liker bare bedre og bedre for hver gang, er veldig kult. Ja, det er fantastisk. Ja, men grattis til nytt album. Vi er så stolte og glade vi er. Tusen takk. Over det vi har skapat. Det betyr veldig mye. Ja, gud hvor bra. Much love. Tusen, much love. Boy. Much love. Tusen takk. Så her da. Okej, fan. Vad har du där? Fansen har fått ställa massa frågor. Vill ni svara på fansens frågor? Ja eller nej? Vad säger du, Martinus? Ja, nej. Ja. Okej, okay, vilken tur. Annars hade vi fått trycka på stopp här och så hade vi fått göra något annat. Oh, ja, men nej. Okej, okay, vi kör lite snabba frågor och svara. Har ni några nyårslöften? New Year's Resolutions? Nej, nej. Varför inte? Agenda. Är ni perfekta som ni är? Nej, vi är inte det. Okay. Men ni strävar inte. Train more, be more... Yeah. Slank med. Nej. Nej. Ni är så slanka och fina. Åh, tack. Men om ni skulle ge varandra ett nyårslöfte, något som du skulle vilja liksom ge till din brorsa? Det var en svår fråga kanske. Jag ville i alla fall ha tränat mer, bli mer nej, i form. Nej, du ska ge till mig. Okay. Ja, men jag ville ha blivit mer i form. Det vill du, jag med okay. Ja, men ni jobbar hårt. Min sikkerhetsvakt sa att jag var skicklig stark. Oh, ja, han kände på musklerna mina och så sa han att okay. Alltså det är bra betyg av en säkerhetsvakt för de vet vad de snackar om. Är ni allergiska mot någonting? Nej. Mot haters. Mot haters. Det är bra. Det är bra, bra svar. Tack. Jag undrar om vet du, om ni skulle ta med tre saker till en öde ö, vad tar ni med då? Jag först. Jag tar med Zlatan Ibrahimovic. Mm. För han kan rädda mig, för han kan allt. Beskytta mig och sånt. Okay. Han kan allt. He's the god. Yes. He's a lion. Of everything. He's a lion. They don't recover like humans. No. Och så tar med fotboll. Mm. Han kan och så en båt som jag kan dra därifrån. Mer Zlatan då. Jag tar med fotboll, fly och båt. För hvis det blir dålig vær der oppe, så tar jeg bare båt. Og hvis det blir dårlig vær der nede, så tar jeg bare fly. Men hvis det er dårlig vær der oppe, det er jo det dårlig vær nede. Trenger ikke å være det. Det kan være litt ulike. Ovenfor målen, kanskje. Ja. Eller noe sånt. Om ni skulle ha middag, og få bjuda inn 5 personer var på den middagen. Ja, då blir det typ Zlatan. Med først. Ja. Okay. Så 5 härliga, inspirerende personer. Kjør. Zlatan. Mm? Pappa. Nina Torssell. Vad trevligt. Vilken toppen middag det blir. Och så Jason Derulo. Ja. Och så ville jag tagit med
Martinus. Yes. Vilket härligt gäng. Tack. Okay. Ja, jag har tagit med Eden Hazard, den Chelsea-spiller. Okej. Okay. Ja, nej vänta, jag vill byta ut mig säkert. Pappa och Martinus med Paul Pogba och Romelu Lukaku. Inte okay. Marcus Rashford. Tack att du bytte. Kanske Lingard, Nina Tuchel då. Kanske Lingard. Jag plussar på Martinus, pappa och en som heter Jesse Lingard. Okej. Okay. Så då blir det plusslin 9. Så det är ganska många. Okej, okay, det blir fler än 5 helt enkelt. Okej, okay, du då, Martinus? Vill ha tagit med Marcus. Jag vill ha tagit med Eden Hazard, sånn som du sa, det är 2. Mm. Jag vill ha tagit med, vänta lite, nu koncentrerar jag mig här. Kristensen, det är en Chelsea-spiller och han är dansk så jag kan prata med han, liksom norsk. Ja. Ah. Och så vill jag tagit med... Du borde ta med Zlatan hvis han ser den videon, da, Bjørn. Zlatan, ja. Mm-hmm. Och så vill jag tagit med pappa. Pappa. Pappa, nyn själv. Okej, okay, en mix. Gud vad fint. Okej, okay. Vi får se. Den middagen kanske blir sann någon gång. Oh. Tror ni att ni kommer träffa Zlatan någon gång? Nej. Varför inte? Jo, det var vi kom till sen en gång. På TV. Ja. Sky. Det är därför jag prövar alltid att få sån... Kanske han ser på den videon bara... Men hur tror ni att han är liksom? Jag tror han är sån väldigt snill och fin fyr. Ja. Men också pröva han att se lite sån skummel ut, men han är inte det. Jag tror han är en lite sån morsom type. Ja. Det tror jag med. Jag hoppas verkligen att ni får träffa honom någon gång för jag förstår hur mycket det här är. Det kan vara nya emojis du kan bruka. Ja. Den här. Mm. We pray for that. Nej, det betyder egentligen high five. Jag vet, men det är olika. Folk säger olika tycker jag. Jag tänkte att ni ska få en klubba är för att ni gillar någonting. Åh, och en klubba är för att ni verkligen ogillar någonting helt enkelt. Det är inte så komplicerat. Men det här var ju på backen då. Ja, det är inte mer att ni ska äta dem utan ni ska hålla upp dem. Så nu kommer jag säga några ord. Okay. Några ord eller påståenden eller någonting. Okay. Så får ni visa om ni gillar eller ogillar. Okej. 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 Det är ju verkligen allt möjligt. Okej. Rollercoasters. Båda like. Michael Jackson. Oh. Super like. Äta fisk. Hey. Ni gillar det? Ni gillar allt. Städa rummet. Oj, I started to speak Swedish. Clean your room. Do you do it at home? Yeah, I do it. Sometimes. Okay, sometimes. Oj. What happened? Det var inte meningen en gång. What happened? That was on purpose. I was just laying it down. Okay, now you have to work with what you got, okay? Watch horror movies. Oj, oj, oj. Do you get scared? Yes, easily. Okay. Have you watched any, like, super scary horror movies? No, okay. Never. I can't either. It's like, I feel bad for a week afterwards. Yeah. I feel bad forever. Just seeing a trailer like 5 seconds on YouTube. Oh my god. Okay, so what kind of movies do you like? Romantic funny, movies? Like Dumb and funny Dumber. And action. Okay. Funny action. Okay, fun action. Yes. I hear you. Yeah, you should. And another question. Can you go to the movies nowadays? Well, I try to watch home. Oh yeah, but you don't go to the movies. No. No. Okay. Go to bed. You don't like. You want to stay. Oh no. I love sleep. Yeah. Me too. Filter kids. Show us some love now. Okej, okay, då måste nästan vara denna sin den. You will only have a stick left. Okej, puppies. Dog puppies. Vad är det? Puppies. Puppies. Hundvalpar. Big heart, big love for the puppies. I really want one. Pappa. Okej, okay, and yoga. I never tried it. No, you should try it. I think it would do you good in a very stressful life. Okay, like or dislike? We can have a yoga class. No, we can't. One Direction. It's no One Direction. No, but do you, since the past? It is no One Direction. Oh, but did you like them or yeah, not? Yeah, sure. Okay. Since you work with them. Yes. I like them. Okay. Yeah, they are cool. They should get together. Okay, ice hockey. Never tried it before. Okay, yes. But do you like watching it? No. Oh, okay. But so I don't you show the stick. No, then. I don't want to though. Okay. I'm about to ask this. Nah. Clowns, but that will be a stick. Clowns.
You aren't afraid of them? No. Okay. No, but I don't like them. If they try to take me down, I'm a bitch always. I'm a bitch always. Okay, oh my god, I get really scared when you talk like that. Super scared. That was the worst Okay, is it anything? You have done so many interviews today. You are working so crazy hard. You too. Every time when you are in Sweden. Is it anything that you wanna... You have talked about so much today. Yeah. Is it anything that you wanna add to all the interviews that you have done today? Yes, life, play football, go to trampoline park. Yeah. Yeah. Okay, that stuff you like, or you just wanted to... Activity. Activities. Yes, you are very active boys. And you're going to do... Yesterday, we came home 8:30, 20:30. Yes. We played football for 2 hours. 9:30. That was crazy. But do you ever go to the hotel bed and just relax? Like watch television, eat some crisps? Okay, you do that? Yeah. Okay, good. Because you work hard, so you should rest hard as you well. You too. Yes. You're my favorite. You are my favorite person in the whole world, Dina. No, that's... lying is bad. Yeah, I know. Sorry. For a second, I believe you. Oh, you did? Yes. I should have watched you in the eyes. I believe when I want to believe something. Nina, you are sometimes kind. And sometimes not. Okay, but we from Filter Kids want to say that you are the most hardworking artist that we have ever worked with. Thank you. No. And that I cannot tell you who I compare you to, but a lot of artists. Do it. Yes. No. I won't do that. But thank you for an amazing year. We have had so much fun, and you're coming back to Sweden to do shows next year. Yeah. So that's amazing. Thank you. So from all of us to all of you, whoop whoop. Thank you. Thank you. And thank you to all the fans watching. Thank you for watching. Yes, thank say you. Something nice to your fans okay, before we hope end. You check out our brand new album, Moments. Yes. Yeah. And thank you all for supporting us. We appreciate it a lot. Follow Filter Kids if you want more live streams from us. Yes. Or follow us on Instagram and too. Maybe there are some fans watching the live stream now that's going to the signing. So maybe you can now just... someone is screaming, I just know that. Yeah, that's good. Thank you, boys. Thank you. Bye-bye. Girl. Wait, before we do that, we gotta crack this. Marcus, we gotta crack this. It's just people think we're funny. Oh, vagisokiet, vagyok. It's so many different... Okay, thank you, bye. Yes. Okay. Thank you, everybody. Bye bye. Are we going? Nah.